Okej, idag ska vi gå igenom hur du kan få fler prenumeranter genom att undvika dessa tre stora misstag. Mycket nöje. Hej och välkommen till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Om du är ny här, glöm inte att hashtag nyprenumerant så jag kan hjälpa dig och välkomna dig och så vidare för att det är en ny kanal och kan berätta lite kort om mig själv och vart du kan kontakta mig och så vidare. Så lite kort om mig själv, jag jobbar som konsult, jag hjälper små och stora företag att utvecklas och jag har en akademisk bakgrund inom marknadsföring och jag älskar YouTube mer än något annat på denna jord, förutom möjligtvis min fru. Men poängen är att jag är väldigt intresserad av det här ämnet med YouTube, hur man växer, så att det finns en god anledning att lyssna på mig för att jag lyssnar väldigt hårt på de som är experter i sina fält och det är då oftast YouTube. Så, dagens video handlar om tre anledningar varför du inte får nya prenumeranter. Tre väldigt vanliga misstag som du kanske gör just nu och vi ska gå igenom dem, för om du gör någon av de här tre misstagen och om du undviker dem så kommer du potentiellt sett få fler prenumeranter. Då sätter vi igång. Så första saken är att du laddar inte upp så ofta som du bör göra. Så här funkar YouTube. YouTube tycker om genomsnittlig visningstid, mycket visningstid, desto mer visningstid, desto bättre. Om du har videon, kanaler som gör att människor sitter och stirrar väldigt länge på YouTube, så kommer YouTube rekommendera dina videon framför andras. Och det innebär också att de gillar YouTube-kanaler som laddar upp minst 2-3 videon per vecka. Det skulle jag säga ungefär lite som en regel. 2-3 videon per vecka är en väldigt bra siffra att satsa på om man är en YouTuber. Det andra misstaget många gör är att de gör inte tillräckligt med bra videon för att folk ska komma tillbaka. Och vad jag menar med det är att jag har vid många tillfällen gjort, ska vi säga, virala videon, inte på den här kanalen men på andra kanaler, min amerikanska kanal och så vidare, där jag faktiskt har fokuserat på att göra riktigt bra content och det har gjort att jag har fått väldigt mycket visningar. Men sen har jag försökt på något sätt varit lite lat och vad jag har gjort är att jag har liksom bara gjort utfyllnadsepisoder där jag bara babblar. Och det här ger inte tillräckligt med värde för mina prenumeranter, vilket gör att då börjar de sluta titta på mina videon och YouTube slutar rekommendera mina videon för andra människor. Så det gäller att inte sluta göra bra videon. Om du har hittat din standard för din nivå för vad du kan göra bästa av, så ska du fortsätta göra det och aldrig hamna under. Om du dippar så kommer även dina visningar att dippa med dem. Och det tredje vanliga misstaget är det här med kommentarer. Och det här är någonting som många nybörjare på YouTube gör. Man gör kommentarer som: hej, grym video, kolla in min kanal. Hej, jag tycker om din video, vill du ta en titt på min video som handlar om samma sak? Jag ser mycket sådana kommentarer och problemet med att göra sådana här kommentarer är att de kanske verkar lite oskyldiga och så vidare, men många stör sig väldigt mycket på sådana här. Om jag ser sådana kommentarer på min kanal så brukar jag bli irriterad och jag brukar blockera. Och det är väldigt vanligt att andra YouTubers också gör det. Och vad som händer är att om du gör det här väldigt ofta, säg att du spammar, då kommer många YouTubers att blockera dina kommentarer, vilket kommer ge en indikation till YouTube att du är inte rätt person att rekommendera för andra människor, vilket kommer göra att dina visningar kommer dippa och du kommer inte få fler visningar. Så dessa tre misstag är väldigt vanliga på YouTube just nu och om du kan undvika att göra de här tre misstagen så är jag väldigt säker på att du kommer få fler prenumeranter än någonsin. Hoppas ni tyckte om den här videon, kommentera gärna nedan vad du tyckte om den och så passar jag på att önska dig en trevlig fortsatt dag, på återseende.